Var var vi i spelet? Ja, det är din tur. Ja, just det. Kurdiska ordspråk. Ah, okej. Okay. Lyssna nu. Hur lyder det gamla talesättet? Kurder har inga vänner förutom A, bergen, B, havet, C, lammen, D, träden. Kom igen nu. Hallå, kom igen. Ja, men jag orkar inte köra den kurdiska versionen. Jag gör det här för att ni två ska lära er om vår kurdiska historia. Kom igen nu, Ibe, Beşe, säg. Lammkött. Hajwan, ja, det är bergen. Vad är det med? Vadå, hur fan man vän med ett berg? Ja, hur fan jag vän med berg, man, eh? Jo, vi är kurder, vi är bergfolk.